Jag vill sänka några mycket precisa skatter. Jag vill sänka skatten på ISK-sparande så att fler kan spara, se fram emot pensionen, ha lite marginal när det blir kärvt. Jag vill sänka skatten på de lägsta inkomsterna så att det alltid lönar sig bättre att jobba än att leva på bidrag. Och för alla. Jag vill sänka reduktionsplikten så att svenska bönder inte slås ut när de försöker hålla öppna landskap. Så att barnfamiljer utanför storstäderna har råd med någonting mer än bara bensin och elräkningar. Det lovar vi nu.